Ja. Så brukar du alltid börja med vad heter det? Vad heter det för något du försöker komma på? Ja, just det. Som du, på det är just det som du kommer göra nu och lägga ut den här festen också. Vi sitter här, det ser ut som det är höst utanför dörren. Om ni tittar bakom mig, framförallt Mats där, så är det... Ja, stolsryggen. Ja. Det är faktiskt som så att det kan vara intressant för er på distans att veta att den här utsikten är faktiskt det som vi har här uppe i våra lokaler. Ja, typ från mitt fönster och ditt fönster. Ja. Men jag har inte hunnit uppdatera den. Det är lite för höstig backdrop kanske. Det kommer väl någonting bättre. Så för egentligen så är det ju en grön väg bakom oss. Ja, precis. Men vi sitter ju här på fredagar som vi kommer förhoppningsvis att göra större delen av hösten. Och vi kommer att prata igenom kursen, se hur det går, vad har studenter haft problem med under veckan. Vad är våra upplevelser? Hur har det gått med föreläsningen? Vad tycker jag du missade? Om du missar något, vad kan ha varit extra intressant och så vidare? Ja, det är ju inte bara veckan som gått som vi pratar om, utan det är ju även veckan som kommer lite kort också, om det är något speciellt. Speciellt om det är nu någon förändring i schemat, så är det väl lämpligt att vi tar upp det i de här sammanhangen också. Ja, precis. Och brukar ha målet att få ut den här fredag eftermiddag inför helgen. Ja. Det är väl kanske bäst att säga också. Det är ju alltså enbart den här grundläggande programmering, den kursen som vi pratar om. Ja, vi går ju inte igenom några andra kurser. Ibland så gör vi lite, om vi har kurser som går in i varandra, så kan det vara som så att vi pratar lite. Men i det här fallet pratar vi inte webbteknik överhuvudtaget, för den har vi inte så jättemycket insyn i, utan det är just grundläggande programmering. Och vi vet inte när vi börjar egentligen vad vi kommer att prata om heller, med kanske några stolpar, för det är ingen manus. Nej, och det kan bli lite pladdrigt kan ni tycka, men det, ni tittar på YouTube där nere, finns det ju den här inställningen, gå och kör dubbelhastighet om ni vill det, så blir plågan kort. Ja. Men man kan väl bara se ut vårt perspektiv, så är ju det här en av de, som ni sagt har märkt, en av de absolut stressigaste veckorna året. Ja, så är det. Definitivt. Jag skickade ut något mejl till 350 studenter ungefär. I den här kursen så har vi konstaterat att det är runt 150 studenter någonstans. Vi ska strax få veta exakt hur många det är som är registrerade just för stunden. Och det är 168 stycken. Ja, 168, så 170 studenter. Som är registrerade och omregistrerade på kursen. Mm. Och sen är ju inte det här den enda kurs som vi har. Vi har en kurs parallellt med den här med en 80-tal studenter, och där är även internationella studenter. Mm. Så och många studenter som kanske inte ens har kommit till Sverige ännu för att det strular med visum och så här. Så att vi har väldigt mycket att stå i de här dagarna. Det är väldigt mycket administrativa saker som vi behöver vara i. Precis. Och då är det ju väldigt skönt att det är så himla många som hittills har anmält de uppgifterna som vi behöver för att vi ska kunna skapa de resurserna som ni är i behov av under den här kursen. Så men det är ju några stycken här som har registrerat sig på kursen men som inte använt sig till GitHub-användarnamn. Mm. Då är det ju svårt att göra de här sakerna som är viktiga att man hinner med just den här veckan. Det kan väl vara bra. Ska vi prata om det här med GitHub-användarnamnet då, eller GitHub-användarnamnet? Ja. För det är ju en bit som är central för att ni ska kunna jobba med era uppgifter. För att allting ni gör kommer ni att synkronisera upp på GitHub. Och guiderna som vi har, De utgår ifrån att ni gör det här relativt tidigt. Och då är det ett steg som ni inte ska missa. Ni ska gå in på, och den här adressen står ju angiven, CoursePress eller nu SE. Och CoursePress, det har jag egentligen inte pratat speciellt mycket om, men det är ju ett kurswebbsystem som vi skrev för 7 år sedan nu. Ja. Så det börjar få några år på nacken. Och vi kommer väl relativt snart att byta ut det här, så det är därför vi inte har sagt så mycket om det. Men om ni går in på profile, jag hoppas det syns någorlunda, ja det gör det nog. Profile, och se till att ni är inloggade i GitHub, ni loggar in. Om eller annat. Inloggade på CoursePress. CoursePress, förlåt. Se till att ni är inloggade på CoursePress. Med de autentiseringsuppgifterna jag har fått från universitetet. Precis, så det är samma. Det är synkat där. Där är det viktigt att ni här ser till att det står vilket användarnamn ni har på GitHub. I mitt fall, Latet. Och
Skulle det vara som så att ni byter det här under resans gång, varför ni skulle nu vilja göra det, men om ni gör det så måste ni kontakta oss eller den kurs ni läser just då och så se till att uppdatera det här här. Det här kommer då gälla för alla kommande kurser, men den kurs ni läser mitt när ni gör bytet, den kommer inte att hänga med på det. Och anledningen till att vi behöver det här GitHub-användarnamnet, det är för att vi ska kunna skapa resurser på vår kurs till er. Och de där resurserna som jag har visat, de hittar ni ju lättast genom att gå in på github.com/fdv021, alltså kursens sida på GitHub. Och där kunde jag också ha fått en bra intro, men nu har jag ju redan kört på den andra, så det var ju synd. Väl där, nu ska jag inte visa allting här igen. Vi kan väl visa allt som är public, sådär. Eller rättare sagt, då kommer ni ju hitta lite olika resurser här. Det här är publika resurser som vi har skapat för er för att ni ska kunna göra de olika övningsuppgifterna och så här när ni följer guiderna. De finns ju här alltihop. Men ni hittar ju också om ni söker på, eller när ni går in så ser ni också, trodde jag, om vi gör så kommer ni också se vad ni har för examinationsrepon på det här sättet. Ni kommer att hitta era laborationsrepo som inte heter det heter exercises. Yep. Det här, vi döpte det på ett laboration en gång i tiden. Ja, 2015. Och, sen så byggde vi 2016 och framåt. Mm. Så det står examinations. No, exercises. Ja. Och sen examination 1, 2 och 3. Här har jag lite krångel med namngivningen, ser jag. Men... ja, för det här är återigen gammalt. En gång i tiden så hade vi 3 examinationsuppgifter på kursen. Så nu för tiden, i år så har vi exercise, examination 1 och examination 2. That's it. Ja. Det här skulle jag kunna faktiskt uppdatera, inte säga. Men det var ju ett tag sedan jag gjorde det. Och det är för att vi ska kunna ge ert GitHub-konto som ni loggar in med på GitHub rättigheter till era repon, och därför synkar vi det här. Mm. När ni har fått rättigheter så har ni fått en liten meddelande här uppe där det står om ni vill acceptera inbjudan, och det vill ni då, och då får ni tillgång till alla era prylar. Men de flesta har ju lyckats med det där nu och vi verkar vara igång, så att det är bara några stycken. Jag kommer låta min dator stå på så att i helgen, och då kommer det här att synka automatiskt förhoppningsvis. Mm. Så att även om ni anmäler det här GitHub-idet i helgen, så inom någon minut så ska det där synka igång. Mm. Det ni inte kan göra, som du sa tidigare, är att byta. Nej. För det har vi ingen automation. Eller? Det är inte automatiskt att hanteringen, utan vi måste hantera väldigt manuellt. Ja, ni kan byta, men hör av er till oss i så fall. Eller till mig rättare sagt. Det är väl lättast i det fallet. Ja. Det är om GitHub. Vi har haft handledningar denna veckan. Vi har fått in och fått klart med vilka som kommer att handleda nu. Mm. Ni kommer att träffa Adam, ni kommer att träffa Kristoffer, ni kommer att träffa Niklas och ni kommer att träffa Edvin på handledningarna. Kommer de här vara på campus eller distans, ja, eller både och? Jag tänker både och. Vi kommer nog ta hjälp av någon av dem här på även distans. Så att ni på distans kommer nog få träffa, om inte alla så några av dem i alla fall också. Och Niklas och Adam, de läste den här kursen förra året. Kristoffer också. Ja, just det. Kristoffer också. Mm. Edvin läste den för 2 år sedan. Ja. För han går i årskurs 3. Och givetvis är det som så, kan inte de svara så skickar de vidare till oss. Och kan inte vi svara så tar vi reda på det. Ja, det är väl så det brukar funka. Ja. Och vi har haft handledning i torsdags. Och det är viktigt att ni tittar i schemat där, så ser ni att ni har handledningspass på kursen. Och titta så att ni hittar ert handledningspass. Vi har ju delat upp det där med UDM och VP. Mm. Så att om ni läser utveckling och drift av mjukvarusystem, UDM, då har ni ett pass. Läser ni VP, webbprogrammerare, så har ni ett annat pass. Och det är bara för att få lite spridning på det här. Och det är speciellt viktigt här de första veckorna att det där respekteras. För annars så kan det bli som så att det blir alldeles för många. Då klarar vi inte handledare. Då blir det för långa väntetider och det blir ingen bra upplevelse för någon. Nej. Och tisdagar är det som UDM har och torsdagar är det VP. Mm. Och jag tror det ska framgå av schemat nu de första veckorna att det är så också. Ja. Och sen är det givetvis som så. Om du går i VP och sitter här och jobbar på en tisdag och så ser du att det är lugnt på handledningen. Inga problem att nyttja oss då. Vi har ju tid till handledning just på de här handledningspassen. Och går man inte UDM eller VP, då spelar det ingen roll vilket pass ni väljer. Det är sant. Vi har ju faktiskt studenter som läser från interaktionsdesign bland annat. Ja. Sådär. Men jag har ju varit med på handledningen både campus och distans, och det är ju vettiga frågor. Det är lite sånt här allmänt strul som det alltid i början med, ja, Git och få det att fungera.
Ofta så blir det ju att frågan, anledningen till att frågan kommer upp är att man har missat någon liten detalj i guiden. Och det är ju väldigt, väldigt noga med, om vi ska jag ta upp en guide kanske. Om vi tittar på hur de är utformade. Så ser vi att, vad ska vi ta, Git-versionshantering kanske. Det här. Dels så har ni säkert redan uppmärksammat att beroende på vilket operativsystem så har ni ju olika guider för att göra saker och ting. Men sen när man tittar här på till exempel här, lägg till ditt namn, så har man ju ett ganska komplicerat kommando ändå här. Och givetvis kan ni skriva av det här, men skriver ni av det här så gäller det att vara väldigt noga. Till exempel att se till att här så är det user.name. Det är inte user mellanslag.name till exempel. Fast om du får hoppa in här Mats, du är ute ur bild. Ja. Det är bättre jag är ute ur bild. Snyggare. Och för enkelhetens skull så kan man ju också kopiera det och sen klistra in det här. Ja, och då gäller det såklart att man kommer att byta ut example name där till något som är lämpligt. Ja. Precis. Så var lite noga och tänk på det. Det gäller att inte slarva med de här kommandorna, speciellt när vi kommer igång med den här versionshanteringen. När det har kommit en bit här med dagliga, vad har vi, arbetsgång med en övningsuppgift till exempel. Mm. Om vi bläddrar ner här så har vi det här, de här stegen vi ska göra när vi gör det som vi kallar en commit. Vi kanske ska prata lite om vad det här är också strax. Mm. Git add, och då är det en punkt där. Det är någon som har missat eller några. Mm. Ja, då fungerar det inte riktigt som man hade tänkt sig, utan git add mellanslag punkt. Git commit minus m, skrivet meddelande. Git push. Och det är de här liksom, det här, de tre grejerna. Ja, mm. Kan väcka vilken årskurs 2-student som helst, så kommer de att rabbla de där tre i sömnen. Och oss också. För det är det man gör hela tiden. Och det är de där git tre också som är jätteviktigt att göra och fixa till innan man springer ut när brandlarmet. Just det, precis. Då kan man lämna datorn och allting. Ja. Om man har pushat upp det på GitHub. Ja, precis. Och det är ju det. Man ska springa med en gång, ja, men det är viktigt. Men ska vi prata lite om vad det här är då? För det har jag fått, det har faktiskt många frågat. Vad är det här med Git? Vad är GitHub? Hur hänger det här ihop? Är det som att spara sin fil? Eller? Ja, vi kan väl säga så här. Varför tar vi inte upp det? Egentligen. Precis. Det skulle man ju säkert kunna ha en egen kurs i, men det finns inget mål i kurs. Ja, det står faktiskt att man ska kunna versionshantera. Och det, ja, det, men det är väl det innebär det här också i för sig. Ja. Men det här är vad vi kallar tyst kunskap. Ja. Den här på något sätt branschspecifika kunskapen som ni bara förväntas kunna. På samma sätt som att ni har troligtvis en tyst kunskap med er i form av att ni vet hur man skriver på tangentbord, ni vet hur en mus fungerar, ni vet hur en trackpad fungerar. Vi går inte igenom det. Mm. Men jag har förståelse för att man inte vet hur Git fungerar och versionshantering med Git fungerar. Men vi kommer att jobba in det nu i början, så får ni acceptera att följa guiderna, att följa de här stegen och bara göra de här tre liksom, stegen. Så småningom så kommer ni att utveckla det här, och när ni kommer ut på företag och jobbar så är just versionshanteringen en sån där sak som man nästintill börjar förutsätta idag att man kan. Kanske inte som student, eftersom det är väldigt få lärosäten tycker jag fortfarande som inte använder Git, men vi vill ju att när ni kommer ut så ska ni känna att jag kan gå in i ett projekt och börja jobba direkt utan att behöva lära mig alla de här verktygen som är självklara för utvecklare idag. Ja. Så summa och kulumumma, gör som det står då, och förstår ni inte exakt vad git dot, eller git add dot betyder och vad git commit betyder och vad git push betyder, så är det inte hela världen just nu. Det viktiga är att ni gör dem. Ja. Ska vi visa lite här sen? Det är lite som fiskleverolja, ja, det är bra för dig. Ja, precis. Vi kan väl visa lite här sen, och då skulle jag kunna berätta lite om de här olika stegen som filerna ligger när vi ändå tittar på det. Det är lite lättare. Så det återkommer jag väl till alldeles strax. Det har varit mycket frågor kring det. Sen har ju många som har kommit igång med uppgifterna, men som du sa på föreläsningen, känner jag inte stressade om ni inte har börjat programmera så att säga ännu, utan ni tycker fortfarande ni kämpar med att få igång verktyg och sådär. Ingen fara. Det som är målet nu. Du kan plocka upp studieanvisningarna som du har. Studieanvisningar om vi går upp där i menyn. Ja, har vi första kursveckan. Vad är det för någonting som är lämpligt att man har hunnit med? Och är det som så att man inte har hunnit med att göra alla guiderna där, så ja, de tycker jag väl definitivt man har hunnit göra, för då har man nämligen plockat hem koden så att man kan jobba med de här övningsuppgifterna
de två första som står, Hello World och Enkel Addition. Så har man kommit fram till att man har börjat jobba med enkel addition, så är det beredd att jobba med, då är man definitivt i fas. Precis. Då kan man ta helg med gott samvete. Oh ja. Vi kommer väl in på vad vi ska göra nästa vecka här sen också. Ja. Vad tycker du? Ska vi ge oss på? Ska jag ge mig på och börja försöka visa en sån här arbetsgång, eller vad tror du? Ja, för det som inte vi har pratat någonting om egentligen under föreläsningarna här, det är egentligen hur är en sån här övningsuppgift uppbyggd? Alltså, vad är det för filer, vad är det för kataloger, vad är det här med liksom, jag ska testa med kod, jag ska linta, vad det nu innebär, vad det är nu för att jag ska köra med kod, hur gör jag det och såna här saker. Och det är väl kanske lämpligt att du plockar ner någonting där då. Mm. Och att du gör det. Ja, det blir ju jättespännande för att jag känner mig lite yrvaken kring den här kursen eftersom jag inte har hunnit liksom svänga in. Jag har jobbat lite mer med den parallella kursen, kan vi säga. Mats jobbar mer med den här kursen. Ja, det gjorde jag innan jag gick på semester. Ja, gjorde jag som mest. Men det blir nog bra att vi kommer till skott. Så du har ju inget sånt här exercises repro som du ska klona ner. Ja, just det. Vi ska inte göra någon subtree historia utan vi tar en liten shortcut här för att få ner det här. Men så här ska ni absolut inte göra, kan man väl säga då. Och så visar vi hur man inte ska göra. Nej, jag gör till och med så här nu. Aha. Jag gör så och så gör jag så här. Jag är rädd att någon annan kommer att göra så här annars. Ja, okej. Mm. Så Johan förbereder lite här. Det borde räcka så. Så, vad jag har gjort här nu, som vi har förberett, det är att jag har gjort det första steget i att jag har klonat ner mitt exercise-repo från GitHub. Och det hittar man ju troligtvis i en av guiderna, va? Och jag skulle väl, om jag fick gissa var det där låg, så skulle jag tippa på att det ligger under programvaror, kanske Git, eller till och med komma igång med en övningsuppgift. Kanske. Ja, det beror på lite vad det är du ska göra. Ja, det var faktiskt programvaror och Git-versionshantering. Och här en bit ner tror jag. Nej, jag har ju gjort allt det här. Nej, då var det att komma igång. Ni vet, jag hittar inte så bra här. Nej, där. Så kommer du igång med det. Det heter ju till och med så. Ja, för det är det du har gjort nu. Ja. Lite hackigt. Så. Ja. Mm. Jag har gjort det där kommandot. Git clone. Och så har jag hämtat ner mitt användarnamns, eller mitt exercise-repo från GitHub. Och där är ju återigen viktigt, det står example username där. Där ersatte jag det med mitt användarnamn såklart. Så då hände det här, jag klonade ner det här och det står att det verkar som att du har klonat ner ett tomt repo. Ja, för det är tomt. Ja. Så det är helt okej att den kommer ut och säger det. Ja. Och sen har jag inte gjort så mycket mer, men här verkar det som att jag ska göra lite saker. Ja. Jag har gjort det här, jag har gått in i mitt sånt här repo och sen så ska jag hämta ner de här filerna. Och då är det bättre att kopiera det där. Ja, det kan vi göra där. En fin knapp där. Mm. Då gör jag det. Då går jag väl in i min katalog och sen så ska jag lära mig hur man gör så. Gör man. Jag har ny dator också, det är Linux och jag är inte helt van som... Det blir helt perfekt, alltså Johan är nybörjare på det här. På allt. Och det kan vara att min dator inte riktigt up to speed heller med allting, vi får se. Så, nu verkar det som att det hände något. Vad hände, Mats? Ja, det får vi se om du skriver ls där. Ingenting, men då får du skriva ls-al istället. Så får vi se lite dolda filer också. Och då ser man att det blir en punkt och en punkt där det står punkt git och det står punkt git ignore. Och punkten här, det är en katalog det. Och det ser man längst ut till vänster på att det börjar med ett D där. Det står DRWXR, men det står ett D i alla fall och det betyder att det är ett directory. Så det symboliserar ett kortnamn för den aktuella katalogen. Mm. Och punkt är ett kortnamn för katalogen ovanför den här som du befinner dig. Så skriver man punkt så går ni upp till den katalogen som äger den här TST, jaha, det var det du hade innan du gifte dig där efternamnet. Mm. Student minus exercises där. Då kan man ju använda SCD då för att gå dit till den här katalogen igen och se det change directory så ser vi var vi befinner oss. Så LS minus AL tar vi till och med AL, inte all, men det går bra det också uppenbarligen. Ja. Och det som vi ser sen där finns en katalog som heter .git. Och de här punkt och punkt och punkt git, de är dolda de här katalogerna, så ser man inte.
där man bara skriver ls till exempel. Och git där, det är den katalogen, .git är den katalogen som talar om att GitHub minsann spårar den här, den spårar händelser i den här katalogen och dess underkataloger. Git, om vi ska vara petiga, inte GitHub. Nej, men det är Git som gör det, så skickar vi upp det där sen på GitHub. Här kan det ju hamna en massa kataloger som inte vi vill ska spåras på något sätt eller som ska pushas upp till GitHub då när vi väl kommer så långt. Och då vill vi kanske utesluta en del filer, vi vill utesluta kanske en del kataloger, och det är just de här sakerna som vi vill utesluta, som vi vill ignorera, som finns i filen .gitignore som du hämtade hem då med från boilerplaten här. Precis. Och det är ju liksom startläget då när man har förberett sitt exercises repo lokalt på datorn. För går vi in nu och tittar på egentligen vad är det som finns. Och skulle vi ha gått in och tittat på Johans repo här nu då som finns på GitHub, så skulle inte det här finnas där. Nej. Eftersom det här finns än så länge bara lokalt i datorn. Mm. Vill jag få upp det här till GitHub, nu har inte jag förberett det så jag kan inte göra det. Men vad jag skriver är helt enkelt git push. Tryck, git, tryck upp det här till molnet. Ja, det är ju GitHub. Bara följa guiden här, så blir det där rätt och riktigt. Men då tror jag har gjort den här, för jag har fått min gitignore och jag är klar och vi kan fira. Ja. Så då tar vi helg. Nej, nej. Vi fortsätter. Nu ska jag komma igång med en övningsuppgift och vi tänkte att vi ska göra Simple Edition kanske. Ja. Eller Hello World. Ja, det spelar ingen roll vilken vi tar det egentligen, så ta den du känner för. Då kan vi väl köra den här, att komma igång med en övningsuppgift. Då byter vi till katalogen för övningsuppgifter och ja, det är ju lämpligtvis den katalogen jag är inne i nu, så jag behöver inte byta till någonting. Lägg till ett alias för källan till övningsuppgiften. Det här verkar ju också, varför gör man det här? Varför gör man det här då? Jo, annars är man ju tvungen så fort som man vill som komma åt reprot på GitHub. Då måste man ange det här, https, github.com, hela den där raddan. Mm. Så då fixar vi till ett kortnamn för det här istället som vi kallar Hello World. Mm. Så det man gör här helt enkelt är att man mappar den här strängen Hello World gentemot den här URL som följer omedelbart efter. Mm. Nu var det ju inte Hello World vi skulle jobba mot. Nej, det fick du välja. Det spelar ingen roll. Johan, vilken vi tar. Utan den hette Simple _ Edition. Ja. Jag misstänker att det här kommandot också finns i guiden för Simple Edition. Eller? Det finns ju i nästa guide. Precis. Men det är ju så här man är tvungen att göra när man börjar jobba med de som övningsuppgifterna som följer på Hello World och på Simple Edition. För då finns det ju inga guider för dem. Då får man ju gå in lämpligtvis kanske då att kopiera det, så går man in och byter de här delarna. Mm. Och då är det smart här då, om man ger den det här kortnamnet Simple Edition. Det är det som står efter bindestrecket där, det som avslutas som du markerar där. Simple Edition.git har du det. Ska överensstämma med det som står sist där, sista delen. Mm. Simple Edition. Ja. Så blir det lätt. De behöver inte överensstämma. De behöver inte överensstämma, men det blir lätt att hålla ordning på. Ja. Vi verifierar att vi har skapat en sån där. Okej, git remote. Och nu har du ju bara två här. Mm, hade det varit riktigt där så hade det funnits ytterligare två till. Mm. Eller kanske till och med fyra till om man följt guiderna. Då hade det funnits en för Hello World, så hade det funnits en för Exercises också. Så här borde det egentligen stå då sex stycken sådana här. Och det här är ju helt enkelt länkarna till alla övningsuppgifter ni har gjort. Och det gör att helt enkelt er exercise-repositorie eller katalog på den lokala datorn har en koppling mot GitHub och där de här övningsuppgifterna lever. Men vi har inte fått ner några filer ännu. Vi har egentligen bara börjat tala om att... Vi har tagit reda på adressen och den var så lång att komma ihåg, så vi har kopplat ett kort namn till den. Då kommer vi till den här, och den här är ju lite speciell. Man gör en subtree. Och vad är det här då? Gör det bara, så behöver du inte förstå det. Hör jag på att säga. Nej, men här är det ju då viktigt alltså att man har tungan i rätt mun. Definitivt att träffa de här namnen också här nu då. För det som Johan skriver här nu efter prefix här nu, det är alltså den katalogen som man vill att filerna som vi hämtar ner ifrån GitHub ska placeras. Och vad ska de hämtas ifrån? Jo, det är det som det här aliaset eller det här
remote-namnet som vi har skapat då. Det är det som vi skriver in här. Här hade vi kunnat skriva in hela den här långa URL:en också, kan jag säga. Men nu ska vi göra det så riktigt som vi kan göra det. Så därför så jobbar vi på det här viset. Och genom att man trycker på enter här nu då, så kommer det här nu då att hämtas hem och placeras i en underkatalog här nu till den katalogen som vi befinner oss i. Så nu är det ju jätteviktigt att vi befinner oss i rätt katalog också. Mm. Att vi befinner oss i exercises-katalogen här så fort som vi gör den här subtree-kommandot. Ett jättevanligt fel är att man råkar stå i Hello World. Ja. Och sen så lägger man till Simple Edition inuti Hello World. Och då blir det lite struligt helt plötsligt. Men vi har lite tips om det som vi kommer till, tror jag, hur man kan hantera det här. Men jag väntar med de tipsen, tror jag, tills vi har dragit igång Visual Studio Code när vi kommer så långt. Men det som har kommit till här nu, det är i alla fall katalogen Simple Edition. Som innehåller lite filer. Mm. Återigen har vi punkt och punkt punkt. Aktuell katalog och förälderkatalog. Och sen så har vi någon JavaScript-fil, app.js. Sen så har vi package.json som innehåller lite saker och ting. Vi har någon readme-fil, vad det nu är för någonting. Så har vi två kataloger, source och test. Men det är enklast att föra resonemang runt kring de här om vi drar igång Visual Studio Code. Mm. Och det kan vi ju göra härifrån direkt. Eller kan inte du det kanske? Jo, det kan vi. Genom att jag skriver code, punkt. Och då är punkten jätteviktig, för då öppnas aktuell katalog som man står i. Mm. Eftersom punkten var ett kortnamn för den aktuella katalogen. Jag stänger ner lite välkomstmeddelanden. Jag ser till att kanske öka storleken lite på gränssnittet här. Så att det ska Och då ser vi vilken katalog det är som vi har öppen där. Det står ju Simple Edition. Och att den innehöll två stycken kataloger, det har vi ju redan konstaterat. Och de ser vi här också mycket riktigt, source och test. Vi ser inte punkt och punkt, punkt. Mm. För det behöver vi inte göra i den här vyn där vi ser på innehållet. Och sen har vi app.js och package.json och readme.md. Och md-filerna där, det är ju de som innehåller uppgiften i sig. Som ni även kan läsa då i vår kursbok. Det är exakt samma text, eller väldigt nära i alla fall. Och package.json, vad innehåller den där då? Är det någonting man ska gå in och ändra på och redigera? Mm. Inte i det här läget, nej, tycker jag. Inte i den här kursen skulle jag vilja säga till och med. Så behöver ni gå in och ändra på någonting här. Men det som är intressant här är det som finns på rad 32 och 33 och framåt där. Nämligen dependencies och dev dependencies. För det där talar nämligen om vad är det för några ytterligare moduler, vad är det för någon ytterligare kod som behövs för att vi ska kunna köra saker och ting här i vår miljö. Och då behövs det mocka, snazzy och standard. Och standard, det har att göra med kodstandarden. Och sen som vi vill ha lite snajsigare presentation, då används någonting som heter snazzy. Och när vi vill börja testa saker och ting, då använder vi något paket som heter mocka. Och i den i sin tur använder något som heter kai. Mm. Och de där är ju viktigt att man installerar också, som vi kommer till. Ja. Men det som också återfinns här i, det är det som finns under scripts vid rad 42 här. Där finns lint, lint, fix, start och test. Det är lite kommandon som man skriver då i kommandoprompten som gör att vi kan exekvera och köra vår startapplikationen så att vi kan testa koden där i också, sådana här saker. Och då exekveras just de här grejerna som står efter kolumnet till höger. Mm. Så det behöver ni inte känna till, utan ni behöver veta att ska jag testa min kod så NPM-test, färdigt. Kan vi inte visa det? Det kan vi väl göra. Jag tycker, visst, vi kan ju köra saker och ting i den här terminalen som jag har över sidan. För den här terminalen, den pekar ju på rätt ställe. Jag kan skriva, som du sa, NPM start. Nej, det kan jag inte, för att, då funkade det, det var ju dumt. Ja. För vi har glömt att göra en sak. Du kan skriva NPM-test, det borde inte funka. Nej, det kan vi göra. Ja, då står det här. Test failed. See above for more details. Mocka verkar det vara något strul med. Mocka not found står det. Där står det till och med. Mocka not found. Ja, det var ju en av de här modulerna. Ja. Och vi har inte installerat några moduler i det här projektet. Jag misstänker återigen att om vi följer guiden. Ja, då tror jag väl att guiden står det inte så mycket mer om just de här sakerna, utan då måste man gå in och titta faktiskt i Hello World faktiskt. Där är det där det står hur man ska bära sig åt. Så övningsuppgiften Hello World. Det stod inte här. Nej. Jo, här står det faktiskt.
ja, också. Men vi kan gå in i Hello World. Jag tror att det står tydligare där. Så står det en kort uppgift där och sen spara på GitHub och kör applikation, tester och kontrollera så att kodstandarden följs. Och då ska man köra då NPM install. Det måste man då köra innan. Man kan göra det här i den här terminalen. Jag tycker det är mycket mer praktiskt att öppna en terminal i den här i utvecklingsmiljön i Visual Studio Code så att vi har en terminal igång. Ni ser också att den kommer automatiskt att peka på den katalog som vi befinner oss i, vilket är ganska smart, för det är många som har problem med att man kanske hamnar i någon helt annan katalog någon annanstans och då kommer inte de här kommandona att fungera. Då kan man också säga så här att okej, så här ser det inte alls ut när jag drar igång min terminal, utan det kör jag Windows så står det PS någonting konstigt. Och då kan man säga att det finns ju flera olika terminaler. Och det är inte hela världen om det står PS som står för PowerShell till exempel. Det är bara att skriva precis som instruktionerna säger så kommer saker och ting att fungera. Mm. Det är rätt hyfsat enkelt att byta så att det ser ut sådär, men vi visar inte det här. Nej. Och jag har modifierat lite och installerat lite plugin och fixat och trixat så jag får lite färger som ser lite roliga ut och sådär. NPM install var det jag skulle skriva. Och det ska ni alltid göra så fort ni har laddat. Då kan ni vara lite uppmärksamma vad som händer ute till vänster här nu då i katalogstrukturen. För där läggs det till en fil som heter package lock då, bara för att man ska låsa versionerna på de här modulerna man lägger till. Och dessutom så har det tillkommit en katalog då som är lite gråmarkerad också. Va? Och det har ju att göra med att den där faktiskt är ignorerad. Så den kommer inte med upp. Och det görs det trots att vi inte har någon .gitignore just i den här katalogen. Men det är bara för att det finns en .gitignore i katalogen ovanför. För här är ju moduler och ni ser så ofantligt många moduler det har installerats här. Alltså här är moduler som andra utvecklare har skrivit för att hjälpa er på olika sätt. Med testning, med olika saker. Ni kan ju gå in i de här och sen kan ni titta. Här finns det en massa kod och licensavtal och så vidare. Så det är väldigt, väldigt mycket. Så här kan man ju då leta igenom då. Så kommer man hitta standard, man kommer hitta snazzy och man kommer hitta mocka och så vidare. Och sen har de i sin tur beroende till andra. Det är därför det blir så väldigt många. Det är därför inte det är bara fyra stycken här utan det är... De där vill vi inte versionshantera. De versionshanterar de utvecklarna som har skapat dem. Det behöver inte vi bry oss om och det är därför vi har den här gitignore-filen. Ni behöver inte tänka speciellt mycket på det för det löser sig bara ni följer guiden. Men nu har jag kört en NPM install och då kan jag ju testa igen NPM test. Och nu får jag ju någon form av utskrift här. Då blir man ju rädd att det är rött. Ja, det ska man väl vara också. Men jag kanske inte är rädd, men man ska däremot vara uppmärksam på att då betyder det i det här fallet att det är något fel. Det vill säga... applikationen fungerar inte på det sättet så som testerna vill att den ska fungera. Det står att den skulle returnera 42 verkar vara målet med den här uppgiften. Noll passing, inga passerar testerna. Och ett test fallerar vi, alltså ett test. Ett test, ja. Så här brukar det ju inte se ut. Nej. Det kan vara hundratals tester. Precis. Det kan ta timmar att köra sådana här testsviter, kanske inte i våra kurser. Nej, men i skarpt läge. Då får man ju börja titta runt här lite då. Innan vi fortsätter kan jag bara säga. Man ska också lägga till den här .gitignore-filen. Men jag misstänker att det aliaset har inte du inne. Nej just det. Då får jag ju följa guiden för att lägga till det aliaset. Nej men vi struntar det. Ja. Men glöm inte bort att göra det. Det är viktigt. Ja det hade jag glömt bort. gör inte det. Ja men då... Nästa steg kan ju vara att läsa instruktionen för uppgiften. Vad är det jag förväntas göra här egentligen? Och det här är ju en rätt så tydlig grej. När det finns en kommentar där det står to do, write your code here. Det är kanske där vi ska skriva vår kod, tänker jag. För jag menar, var någonstans ska man börja skriva kod? Det är ju inte så himla lätt här i början. Och synnerhet är det inte när ni ska så att säga, komplettera befintliga projekt så som ni hämtar hem i det här. I den här kursen beträffande övningsuppgifterna i stor utsträckning så är det ju befintlig kod. Och sen så, var någonstans ska jag börja skriva? Och då finns det oftast sådana här kommentarer som talar om det. Precis. Vi tittar igenom filerna lite. Vi har en app.js här. Mm. Här står det ju klart och tydligt att det här är något som Mats Lock har skrivit. Och vi använder strict. Det där kommer vi återkomma till lite senare. Du kan ta stänga terminalen. Ja, det kan vi göra.
Vi ser också att det verkar som att vi på något sätt läser in något här som ligger i punkt slash source slash kalk. Alltså i den här katalogen snedstreck source snedstreck kalk. Ska vi titta vad det där är då? För där ser vi ju katalogen source. Ja. Och där finns mycket riktigt en fil som heter kalk.js. Ja. Nu står det ju faktiskt inte kalk.js här, men det kommer vi också återkomma till varför man slipper göra det. Vi öppnar kalk.js. Calculator module. Det här verkar också vara något som Mats har skrivit och så läser vi lite här. Här har vi en sån här JavaScript-dokumentar som du pratade om på föreläsningen idag. De där kan det vara lite smart att läsa, tänker jag, när man ska göra övningsuppgifter. Ja, det kan vara väldigt bra att göra, för det där kan ju vara lite ledtråd av vad funktionen förväntas göra. Här står det då att den här funktionen, den ska returnera summan av två tal. Och läser vi här så får vi ytterligare information att den returnerar ett nummer och att numret är just 42. Tittar vi, öppnar vi och så tittar vi på den här funktionen här, add numbers. Och då ser vi mycket riktigt, här står det va, to do, write your code here. Så här ska vi göra någon förändring. Så det här innebär alltså att ni ska inte behöva skriva kod någon annanstans. Man ska inte ta bort någonting. Det enda man behöver göra det är på något sätt att modifiera och lägga till en eller flera satser här. Och då är det lämpligt att ta bort den där kommentaren, att det är där vi skriver koden. Vi tar bort kommentaren och skriver vår kod. Den som är någorlunda normalt snabb på huvudräkning kan nog se att 12 plus 30 här borde bli 42. Så att det handlar väl om att lägga ihop de här talen. Då. Och sen är det väl bäst att säga en sak här innan vi fortsätter också. Jag har inte pratat om funktioner än. Nej. Det gör jag först på tisdag. Ja, precis. Men det är inte hela världen egentligen här, utan då kommer ni att bli mer bekanta med de olika begreppen här. Ja. Men jag tänker att något ni har pratat om är ju console.log. Har du använt en del för att skriva ut någonting. Yep. Så jag tänker mig att för att testa, bara se att saker funkar, så kör jag console.log. Och jag kan väl bara här, liksom, så här lagom ego, skriva mitt namn. Så. Ja, visst, det kan man göra. Och nu ska jag köra det här. Här har vi nog två skolor. En och två. Det beror på situationen. Jag vet nog vad Johan är ute lite efter. Jag har hållit på i Visual Studio eller vad det nu har hetat genom åren sedan 95, och Ctrl F5, det sitter i, alltså det är ett kortkommando som jag har. Det sitter i ryggmärgen. Men Johan, han tycker nog att det här ska göras på något annat sätt. Ja, vi kan se. Vad sa du? Observera nu, jag sparade filen också. Det är också faktiskt väldigt vanligt ibland att man glömmer spara sina filer. Och ni ser ju den indikationen ganska tydligt här uppe. Om jag lägger ett sådär så ser ni ju att det är en helt rund prick där uppe. Nu är inte filen sparad. Och sen längst upp till vänster också så ser man att det är en etta där som betyder att man har att man har två filer som, eller en fil som innehåller en ändring här på något sätt. Och hade vi haft två eller tre eller fyra eller fem filer så hade det varit en fyra, en femma. Men det enklaste sättet alltså att köra igång det här faktiskt och testa det här efter att du har sparat den här. Ja, men då vill jag faktiskt, och det här kan för många ske sig är väldigt basic, men jag vill ändå gå igenom det att jag gör alltså inte den här file save så. För det kommer att ta för lång tid. För spara gör man tusen gånger på en dag. Ja, men vi kan gå ut på filemenyn i alla fall, Johan. Ja. Så kan vi se vad är du ute efter. För det här är ju rätt så intressant faktiskt. Nämligen att det som vi ser längst ut till höger här, det är kortkommandot för att spara. Och sen om man har flera filer uppe, då kan man hålla ner och även skifta egentligen. Ctrl-Shift-S. Då sparar man alla filerna på en och samma gång. Nej, det är save as faktiskt. Oj då. Det fanns inget kortkommando. Okej, det har jag. Ja, det skiljer sig nog mellan Linux och Windows. Nej, det har inte med det att göra, utan jag har alltså inställning för Visual Studio 2019 på mig och hos mig. Gamla kortkommandon för... Ja. Ja, jag har hållit på för länge så jag kan inte köra de nya. Nej. Men ni har lite utkik där på kortkommandorna där. Ctrl-S, Linux, Windows, Command-S, Macintosh. Spara. Det där, det bara ska sitta i ryggmärgen. Sen ville Mats, han sa hur ofta ska man spara då? Jämt. Alltså, har du skrivit liksom någonting, spara? Ja. Sitt inte och vänta en halvtimme och försök spara, utan spara så fort som man har skrivit liksom en rad. Man skulle kunna tänka sig att man har någon form av autospar-funktion, men det finns
när vi kör vissa verktyg sen så kan det vara som så att de här verktygen triggas på att man sparar. Till exempel så fort vi sparar en fil så uppdateras webbläsaren till exempel som man sitter och jobbar i. Och om man då har någon autospar som sparar hela tiden så kommer det där bli väldigt, väldigt tungt. Så då är det bättre att man styr det där själv med Ctrl-S när man vill att den här uppdateringen ska triggas. Så att, det ska vi nog inte börja leka för mycket med. Sen så pratade du om Ctrl-F5 sa du. Ja, men det... Nej, jag visar hur jag gör det. Ja, precis. Ja. Nu har inte jag lärt mig snabbkommandot för att öppna terminalen. Det kanske det spelar ingen roll. Jag öppnar min terminal. Jag har sparat. Och så kör jag npm start. Köra igång applikationen. Puff. Då ser det ut sådär. Det händer ingenting. Och då blev jag ju jätterädd här. För att jag tänker att... Men vad är det som händer? Nej, ingenting. Ingenting händer. Men hjälp. Jaha, då testar jag och så kör jag npm test. Och det är fortfarande fel här. På samma sätt som tidigare. Och jag får till och med... Nej, det är samma fel va? Eller såg det lite annorlunda ut. Åh, det var svårt. Det är så svårt när allt är så stort. Nej. Nej, men alltså... Zero. Vad är det som händer här nu då? Jo. För det första, om vi tittar på npm start så... Så vad är det för någonting den gör? Om vi ska berätta hela historien så börjar den i packet.json och det som händer där är att den kör just det skript som står där, node mellanslag app.js, så den kör alltså det, den kod som finns app.js. Så då måste vi gå in där och titta vad det är för någonting som händer i den här filen. Jo, det enda som den gör är att den läser in den här modulen som heter calc. Och därefter, vad händer då? Ingenting. Nej, så det är därför det inte händer någonting. Nej. Däremot så ser ni att det står lite tips här. Call the function add numbers in the calc module without any arguments and save the result in a new local variable. Det var väldigt mycket information på en gång och mycket information om man inte har kommit in på funktioner. Ja. Men kort kan man väl säga att vi behöver anropa den här funktionen som fanns i andra filen. Calc är min själva fil. Det är handtaget i modulen. Trycker jag en punkt så får vi lite tips här vad man skulle kunna tänka sig göra. Vi har en funktion där som heter addNumbers. Ja. Ja, men då behöver jag inte göra mer än att trycka på enter. Så får jag in den. För att anropa en funktion, då använder man parenteser på det här sättet. Kommer du att prata om nästa vecka, misstänker jag. Och det står här att vi ska ropa på den här funktionen utan några argument. Argument kan man skriva här mellan parenteserna, men vi skulle inte göra det. Så jag hoppar över det just nu då. Sen står det att vi ska spara resultatet av den här funktionen i en egen variabel. Du har ju pratat om både var och let. Jag väljer let i det här fallet och i princip i de flesta fall. Vad ska jag döpa den? Vad ska jag döpa min variabel till? Ja, här får man ju vara lite kreativ nu och fundera. Vad kan vara lämpligt? Ja, jag får... Alltså, man kan säga att det finns två svåra saker med att programmera, förutom att lära sig programmera dem. Och det är att hitta på bra namn på variabler och skriva kommentarer. Det är de två absolut svåraste sakerna som seniora programmerare säger att det är i alla fall. Och add numbers, vad jag returnerar den? Jo, det är någon summa av något slag. Så det är väl sam som jag kan bli jättebra att kalla den här. Jättedådet kallar den XYZ eller någonting sånt där. Så ett beskrivande namn, det är viktigt. Nu har jag gjort förhållandevis mycket. Jag har skrivit en sats. Jag kanske ska göra som så att jag faktiskt sparar och testar och kör min npm start igen. Och nu ser vi att helt plötsligt händer det saker här. Nu står det Johan Leitet i konsolen här nere. Och det är för att nu har vi anropat funktionen, vilket gör att den här koden som jag hade skrivit här, den har helt enkelt körts. Ja, den gör ju inte rätt sak, men den gör ju det som står där. Precis. Och det kan vi ju se, för oavsett att det här funkar så kör jag testen fail. Det är fortfarande fel på testerna. Ja. Och det betyder ju att vi har ju riktigt inte löst uppgiften. För det står faktiskt att vi ska returnera summan av två nummer i det här fallet. Och vad jag har gjort här istället är att skriva ut i loggen mitt namn. Jag har ju ingenting med det att göra. Och det kan man ju säga här rent generellt egentligen. Och det här gäller inte bara den här kursen, det gäller många andra kurser. Att vi har inte konsolloggar inuti funktionerna. Nej. Det är så stor utsträckning om ens någon. Nej. Utan det som funktionerna gör, det är att den returnerar ett värde och sen så i app.js så presenteras det. Och det separation of concerns kommer ni höra jättemånga gånger under utbildningen och hörde ni det för första gången.
Nu är det lätt. Jag ska returnera summan av två tal och och det jag ska returnera är 42. Då tänker jag att jag gör så här. Topp. Mm. Nu uppfyller jag ju allt som står. Jag returnerar summan av två tal, 12 och 30. Mm. Och det där blir ju 42. Ja, mm? Ja, jättebra sparare där som kör det där. MPN start. Händer ingenting igen. Nej. För att jag skriver inte ut någonting längre. Nej. Nej, precis. Då kan vi gå tillbaka till app.js. Så ser vi här nere står det. Print the result to the terminal. Och här är det ju då, precis som du sa precis, helt okej att skriva ut i konsolen. Vi gör det inte direkt i vår funktion utan vi hämtar summan och så skriver vi ut den. Så jag kör en console.log sum. Sådär. Varför gör man då på det här viset om man ska ta en lite längre förklaring till det här? Varför vill du inte vilja ha en konsollogg inuti Calc? Jo, det kanske är som så att Calc är en sån fantastiskt bra modul och den här AddNumbers är så otroligt användbar. Så den vill vi använda i flera olika sammanhang. Till exempel när vi skriver webbapplikationer och konsollogg, det blir inget bra om vi ska spruta ut HTML kan jag säga. Nej. Men däremot är det den här AddNumbers, den är ju jätteanvändbar när vi ska addera ihop just de här två talen. Mm. Och det kanske vi vill kunna presentera i ett konsolfönster eller i en webbläsare. Men separerar vi de här sakerna åt, då har vi ju friheten när vi har hämtat resultatet och lagrat det i SAM att presentera det här i vårt konsolfönster. Mm. Vad bra! Ja, men då så, testar jag testerna också. Ja, eller jag sparar den där sparar och så kör vi en MPN-start. Och kom ut 42. Ja, det här är ju kanon, det verkar ju jätterätt. Kör testerna också. Och den passerar också. Och längre än så här så sträcks ju inte vår kontroll över hur ni har skrivit koden. För det är ju som så, man kan lösa saker på ett, man kan lösa saker på flera olika sätt och sen kan man också göra det rätt, på rätt sätt och på fel sätt. Ja. Jag har väl gjort det på lite fel sätt i det här fallet. Och vad vi tänker på då är att det här är en ganska orealistisk uppgift ska vi väl säga till att börja med. Det är verkligen bara för att komma igång så att det blir väldigt trivialt. Men när man som utvecklare ser samma sak skriven flera gånger så bör man börja fundera på om man kanske inte kan förenkla lite. Ni ser att talet 12 här det står två gånger och talet 30 det står angivet två gånger. Om jag får uppgift att det här istället ska bli 312. Mm. Ja, då kan jag ju givetvis lösa genom att sätta nolla där. Men nu har vi helt plötsligt osynk här mellan de här två olika talen och det känns som att det här är inget bra sätt att jobba på helt enkelt. Jag skulle kunna lösa det här genom att inte ens göra så utan göra så där. Yep. För det enda vi kan kontrollera det är vad som returneras och det är 42 och det stämmer. Men ett bättre sätt att göra detta på det är att återanvända de här variablerna. Och det kan vi ju säga, vi kommer ju inte titta på era lösningar på övningsuppgifterna annat än att ni råkar ut för problem och vi så att säga, tvingas titta på era lösningar. Är det som så att ni skriver kod på ett mindre bra sätt så kommer inte vi att anmärka på det på övningsuppgifterna. Det väntar vi med till examinationsuppgiften i så fall. Mm. Sen får ni ju givetvis fråga på handledningarna om ni tycker att, du har löst det. Är det verkligen en bra lösning det här? Det diskuteras insemellan. Ja. Och det var flera som vi har haft diskussion med här redan kring sådana här saker. Och man känner nog själv att jag tror inte jag gör på riktigt rätt sätt. Ja. Jag får ju det att funka men jag tror inte jag gör rätt. Men nu har jag ju tagit de här två variablerna, jag slår ihop dem med additionsoperatorn och sen returnerar jag resultatet. Kör jag de här igen nu? Start. Ja, fortfarande 42. Test. Fortfarande passerar testerna. Passerar alla testerna och allting är bra. Så att det blir likadant resultat men nu har vi löst uppgiften på det sätt som vi hade tänkt oss. Vad händer här då? Som du nu ser ju jag med mitt vana öga att det här är ju schysst skrivet också. Det finns ju andra typer av fel man kan göra som innebär att koden inte håller så hög kvalitet. Det är liksom hur man skriver koden som har betydelse. Jag ska se om det funkar. Jag är faktiskt lite tveksam. Du har inte installerat riktigt saker och ting här, säger jag. För där nere står det bara JavaScript och inte standard JavaScript. Jag har inte standard installerat ännu. Nej. Men det här funkar ju också. Ja. Precis. Ja, snyggt. För alltså man skulle kunna skriva hela det här programmet på en enda rad. Mm. Förutom kommentarerna. Jag får inga varningar här, så som du får. Du får ju massa röda streck här att det här var inte snyggt skrivet på flera rader. Mm. Det är väl för att man behöver installera ett plugin, va? Ja. Då söker vi på standard. Nej, det gör vi inte. Vi söker under plugin, gör vi. Ja, och det är längst ner. Där har vi dem.
Så ser pluginet. Standard. Jag brukar leta efter Sam's Chen. Ja, det är den som är överst faktiskt. Det är den. Standard JS JavaScript standard. Ett, version 1. Ja, du kan klicka på den då. Så behöver vi inte chansa. För då ser vi här liksom att det är standard JS JavaScript standard style. Det här är rätt tillägg till Visual Studio Code. Så det är bara att köra install. Då installerar vi den. Det behöver man inte göra faktiskt. Nu längre sedan några versioner tillbaka. Vad trevligt. Det var ett tag sedan jag var inne här. Mm. Oj, nu blev det lite skillnad. Så om du flyttar upp det här fönstret, för nu döljer du det som är viktigt här i den blåa längst ner där. Ja, ser ja, jag ser ni, ja, vi, ja, det är jag som sitter i vägen. Ska jag flytta på mig då? Ja, min dator är i vägen också. Vilket håll ska jag flytta åt dig? Så ska det se ut. JavaScript standard style, och det ska vara en glad gubbe där också. Ja, typ. Då funkar allt. Ja. Men jag har inte skrivit det på ett bra sätt, för jag får ju... Och här står det ju, om jag håller över, trailing spaces not allowed, no trailing spaces, jag får inte ha massa så grejer. Kommer jag faktiskt ihåg från förra året, eftersom jag tjuvkikade på förra årets blogg. När jag gör det här, om du lägger musmarkören ovanför first number och sätter den där. Så när jag gör det här, då dyker upp en glödlampa som man kan klicka på. I Windows. I Windows, ja. Som gör att man kan välja liksom att åtgärda de här problemen. Det får inte jag. Det får inte du, det var ju deppigt. Men jag kan väl köra en npm lint colon fix kanske? Run också? Ja, det kan du säkert göra. Vi ser vad som händer. Nästan. Nästan, ja. Mm. Är det där verkligen godkänt? Ja, uppenbarligen så är det det. Det var nytt. Ja, i och för sig, du får använda radbrytning. Men det där så skriver man inte ändå. Nej. Så jag går tillbaka så där. Men du kan ju ändra lite på indenteringarna som det kallas det här. Med det uppe på first number och second number. För du har nämligen lite trick som jag säkert... Som du säkert så du glödlampan. Nu är den där kom det fram. Fix this indent problem. Yes. Ja. Okej, så har man ganska många sådana där. Om du sparar filen nu, vad händer då? Inte något. Inte något. Men där har du ju en liten... Ja. Då går vi in i... herregud. Kommer det funkar. Ja, standard. Vi går in i inställningarna. Jag trycker Ctrl, komma eller Command, komma på Mac. Ja, eller väljer du att gå in i filemenyn. File, och sen så preferences, settings. Och sen settings. Sen söker jag på standard. Och så bläddrar vi ner lite här. Mm, så vi tar JavaScript standard. Autofix on save. Klickar vi i den. Och då sparas den här inställningen på automatik. Ja, stänger den där. Gör en förändring. Jag kanske kan trycka Ctrl-S. Vi ska se, jag trycker Ctrl-S. Då fixas alla de här felen. Och det var det här problemet som jag hade under föreläsningen. Jaha, just det, för det, du har det också igång. Så att du kan inte visa felen riktigt. Nej. Men det kan jag tycka är smidigt att ha igång. För det är lätt hänt att man missar någonting. Det kan vara att man har ett space eller ett mellanslag för mycket där uppe. Och så sparar man, så fixar den till det. Ja, och det är också liksom ett motiv till att spara ofta. För att fixa den till det här. Mm. Och ju mer varm i kläderna man blir, desto färre fel kommer man att skriva också. Med tiden. Precis. Nu är jag klar med den här uppgiften. Ja. Men jag har inte gjort någon commit. Jag tänker att det här är en sån här liten uppgift. Så att man gör en versionshantering eller en commit per uppgift. Så fort vi kommer in på lite mer avancerade uppgifter, då kommer ni nog göra fler commits per uppgift. Så ni har mycket mer kod att skriva. Men vi ska titta lite och då går vi tillbaka till terminalen. Ja, då kan du göra det fönstret lite större. Där. Men vi kan ta det fönstret till och med. Jaha. Här skulle jag vilja säga att jag brukar säga så här när jag handleder. I det här fönstret som man befinner sig i här, nu kommer jag till det där lilla tipset jag pratade om för allt för länge sedan. Men i det här fönstret, det här man håller på med subtree, remotes och sådana här saker. Ah. Allting som man håller på med beträffande göra commits och lägga till filer och pusha och sånt där. Det brukar jag säga, det är smart att göra här, för här vet man att man befinner sig i rätt katalog. Ja. Nu är jag i Simple Edition här, så då gör vi så. Mm. Yeah. Men vi skulle lika gärna kunna vara ute i Bash-terminalen så som det står i guiden, såklart. Ja. Vad många kanske tror att man ska göra då, vi ska göra en commit och då gör man en git commit minus m, den här lär ni ju er i, jag kan köra den till och med.
Finishing the assignment. Det var säkert inget bra namn, men vi kör så som kommentar och så trycker jag enter. Kommer jag att få upp ett felmeddelande här nästintill. Den säger on branch with master. No change added to commit. Den gjorde ingenting för det finns inga förändringar att för en massa meddelanden här. Finns inga förändringar att versionshantera helt enkelt. Och ni ser, ni får upp en lista här och den där listan får man också upp om man skriver git status på lite annat sätt. Då ser vi att det finns ett antal filer här som är modifierade men vi har inte talat om för git att de ska vara med i nästa commit. Mm. Och det finns till och med filer som inte spåras alls som den här nya package.json. Vad gör vi då? Jo, vi måste tala om vilka filer vi vill spåra. Och det skulle vi kunna göra genom git add-kommandot och tala om det här då, att vi vill spåra filer i app.js just nu. Säga så här, och det här är enda gången vi kommer kalla det att spåra filer, för sen kommer vi säga tracka filer. Ja, precis. Det var bara för Mats brukar prata mer på svenska och jag kör svengelska och så när du sa spåra filer så annars hade jag sagt tracka filer. Man kan lägga på allting efter add här, men i de absolut alltid nu i början så kommer ni att vilja spåra alla filer och alla förändringar ni har gjort i alla filer. Och då är det smidigt att köra punkt. Så att man bara där, git add punkt, då talar vi om för lägg till alla förändringar och alla nya filer. Då kan vi ta en git status igen. Då ser vi att nu har den lagt till här, nu är alla gröna. App.js kommer att komma med i nästa commit, package lock, package json och calc.js. Så nu har vi liksom förberett paketet här. Ja. Precis. Ja, sätt. Det är väldigt bra. Vi har slagit in paketet, men saknas adressen. Ja, precis. Meddelandet. Och då kör vi den här adressen igen. Och nu har jag ju redan skrivit detta, ett bra trick också. Pil upp och pil ner så kan ni bläddra mellan era kommandon och just kommandon som ni har gjort många gånger. Och jag kör ju den här git commit minus m. Ska jag dra upp den lite igen så ser ni den. Ja, den kom, jo, där, titta. Då gör vi den här committen. Dukt. Och se, finishing assignment. Fyra filer förändrade. Vi har gjort vissa, vi har tagit bort vissa grejer. Vi har lagt till 1882 tecken tydligen. Ja. Och det är ju den här package lock JSON antagligen som var så stor. Och så har den fixat det här. Tar vi en git status nu så står det bara on branch, nothing to commit, working three clear. Vi har inte gjort några förändringar. Ja. Så fort jag gör en förändring i en fil så kommer det här återigen att uppdateras och tillbaka. Men vi är fortfarande bara lokalt i datorn. Ja. Ingenting som har skickats iväg någonstans utanför datorn. Nej. För att få upp det här till GitHub, till molnet, git push enter. Jag brukar säga så här att det första som man gör är liksom fixa till paketet. Sen så sätter vi dit ett meddelande på paketet och sen så ska vi ta och lämna iväg det där så att det hamnar någon annanstans. Och någon annanstans, det är det som vi har gjort med remoten. Ja. Och i mitt fall så har inte jag ställt in det så jag kan inte köra en push. Nej. Utan jag får bara, ni får låtsas att jag trycker enter. Vad den kommer att säga nu är att det finns ingen upstream. Men det har ni följt guiden så, alltså, så kommer det att funka. Fixat. Ja, då har vi jobbat med den uppgiften och tittat igenom hur man gjorde det där. Du har en hel papper kvar där och vi har hållit på en timme. Nej, jag tror vi har gått igenom det mesta faktiskt. Ja, det vi inte har gått igenom kanske kan jag tycka det är att vi går in till studiehandledningen här och så tittar vi på den vecka som kommer, alltså vecka 37 är det nästa vecka. Du kommer ha föreläsning. Vad pratar vi då? Funktioner. Mm. Det kan väl vara lämpligt nu när vi har börjat testa på det här för så centralt. Då blir det ju ett gäng nya övningsuppgifter som man kan jobba med såklart. Ni kanske redan har jobbat med dem då. Förhoppningsvis är det som så att ni får en djupare förståelse för vad det är för någonting som ni har sysslat med egentligen i och med föreläsningen. Men det är bara en föreläsning i veckan som kommer. Mm. Fortsätt hänga på Slack precis som ni har gjort, ställ frågor och använd de schemalagda aktiviteterna. Och då kommer vi osökt in på det där kanske med scheman också. Jag vet inte om det har varit någon fråga på det, ibland så är det ju det, personliga scheman kontra kursscheman och de här delarna. Ja, nu vet jag ju också att det har varit lite strul med personliga scheman. Jag vet inte om de har fått igång det. Det ligger något felanmälan på det där. Men om ni loggar in på LNUSS student så ska ni kunna få tillgång till ett personligt schema som är anpassat för vilka kurser ni läser just nu på vilka program och sådana här saker. Det som kanske inte
om man har flera grupper och så här i en kurs så brukar man inte kunna få veta exakt vilken grupp man är, men ni kan i alla fall se att det finns olika grupper, så får ni reda på hur många, vilken grupp ni ska vara i. Men på kurserna finns det också scheman. Man kan ju gå in och söka på schemat för 1DV021 och få ner upp schemat för den här kursen. Men det ska ju också synka med andra kurser, får man tänka på. Ja, men alltså den länken som ligger på kursens webbplats, den leder alltså till kursschemat och inte ett personligt schema. Så därför kommer ni i det schemat såklart att se att det finns en handlingstillfälle både på tisdag och ett handlingstillfälle både på torsdag också. Mm. Perfekt. Om ni har någonting som ni vill vi ska ta upp på de här fredagarna. Nu blir de lite matigare precis så här i början. Ja, sen vet vi brukar hålla oss till 20 minuter. Ja, sen brukar det bli lite kortare när vi väl har kommit igång. Men det är så mycket som är nytt nu, så att det är därför det blir lite långt. Har ni någonting ni vill att vi ska ta upp, så är det ju bara att höra av sig. I övrigt så tänker jag att vi önskar en trevlig helg. Ja, hej. Det ska jag ha. Hej!